Tjena mannen! Läget! Välkomna till en ny video. I den här videon så kör jag och min kära vän Alchemist Pop-up Cup. Och det roliga med det hela är att vi hittar varsin buske och bestämmer oss för ska vi inte försöka vinna med varsin buske? Hade inte det varit sjukt jävla kul? Och båda tyckte den idén låter bra så att vi försöker oss på det. Så kolla gärna vidare och se om vi lyckas ta det. Och ni kommer garanterat få er några roliga skratt och stå hej här genom videons gång. Men hoppas ni gillar det ni ser. Och gör ni det så får ni jättegärna slänga iväg en tumme upp och även lämna en subscribe. Så hörs vi i nästa video. Peace out! Har du kanske byta ut ditt jobb mot streamingjobb? Jag? Ja. Det beror på. Om man tjänar lika bra så absolut. Så allting handlar bara om pengar? Självklart handlar allt om pengar. Nej. Vad är det för fråga? Ja, men, så kan jag inte tänka. Skoja. Var det inga här eller? Nej. Nu blir det religionsplugg, jaså? Vad är det för... vad är det för typ av plugg? Religion, sa jag. Ja, men religion kan vara många olika grejer. Vadå? Hinduism, islam... Det finns ju massa olika religioner. Kristendom. Ja, vilka mer finns det? Än de jag sa. Buddhism. Ja. Finns det? Nej, det är buddhister, ja. Judendom och kristendom. Ja. Pasta faris. Fallomifikal. Ska vi hitta en buske till dig? Jag försöker vinna ett game att vara buska. Ja visst, jag har en buske. Nej. Jo, jag hittade en buske innan. Nej, det skojar. Nej. På riktigt. Men du kan ju ha tagit den. Nej, men jag lutade den högst uppe. Det kan inte varit den. Jag lutade en ny låda, slog sönder och tog den. Det var allra högst upp. Vad var det? Jag såg en buske. Ja, här har jag den. Nej, på riktigt? Ja. Ska vi köra det då? No kill challenge. Det här är ett nytt YouTube-klipp. Vinna detta som en buske. Vi måste vara strategiska, vi får inte ta någon damage. Nej du, jag måste ha... vi måste ha någon granat eller något i handen. Jag har granat. Så att inte våra... Okej, okay, ja, jag kan lägga en här. Ja, tack. Det här som man ser pickaxen annars. Ja, ja. Är du säker? Vi kan inte springa runt för mycket du. Nej, jag vet. Men vi måste ju ta oss in typ hit då någonstans, eller? Men vadå, ser de huvudet och sånt här? Ja, det kan du göra. Jag vill se på dig. Sätt den ner. Ja. Alltså man ser ju... Man kan sätta sig i en annan buske, man kan ju typ sitta så här. Ja, men... det är väl inga buskar som spanar på träd. Hallå, Colt. Läget. Ja, alltså jag har världens sämsta skin för det här busken. Mm. Är du på det upplöda? Jajamensan. Vi måste hitta något ställe där vi ska sätta oss. Den är min. Vill du ha medkit? Nej, det är ingen med min. Du får ett medkit. Nej, vad ska jag... Okej, men ta granaten då. Då kan jag hålla i medkit istället. Okej. Det syns inte heller. Okej. Nu ska vi alltså upp och sätta oss någonstans bara. Ja, men var ska vi sitta? Vad är bra? Liksom, vi måste ju sitta nära något. Mm. Vänta, försvinner... Nej, vänta, försvinner inte de då? Gör de det? Jag vet inte, det känns ju som... De gör det alltså. Jag tycker vi bara kunde ha sett oss här så länge. Typ här. Var de mitt i liksom? Ja. Folk jag tycker vi sätter oss... Du ser här, rakt framför oss är det två buskar. Vi sätter oss i de buskarna. Nej. Eller syns det då? Kolla här. Syns det här? Nej. Det är bra.
Okej, vi tar var sin buske. Ingen får se oss springa, för då är vi körda. Ja, men spring inte in då. Ta busken. Inte pickax, för den syns. Så. Vi får inte röra oss heller. Nej, jag vet. Testa snurra. Ja, man ser det. Okej, vad kollar du åt? Jag kollar mot dig. Tjena, Kim. Jag vill inte låta. Ska vi göra det? Vi vill slicka cirkeln här uppe. Ingen får ju liksom se oss. Tjena, Simon. Om så fort vi ser någon så är det bara ducka och se klar ut. Nej, men vi får ju springa iväg. Vi får ju bara dra rätt in i Dusty nu. Ja. Eller är det Dusty vi vill vara vid? Eller vill vi vara typ här bakom berget? Jag vet inte. Akta, det är så inte tar fall damage. Jag tror nog det är bättre att vara bakom berget här. Folk kommer ju vara uppe på berget och kriga säkert. Men de kommer inte kolla ner. De kommer inte leta efter någon buske där. Frågan är om vi... Ja, folk till vänster. Vänster. Southeast. Så ta det lugnt nu. Croucha fram. Vadå, hur långt? Vi close här vid byggnaden då. De slår sen en massa grejer där borta. Ska jag sätta mig en stund då? Eller smyg? Där är de. Nej, smyg. Jaha. Okay. Oh, nu ser de oss. Ser du dem? Kolla på mig nu. Vadå, de är vid Dusty? Ja, de är inne i byggnaden här. Jag går bara in i cirkeln, okej? Okay? Ja, gör det. Jag går in i cirkeln på det här. Sluta röra på dig nu, du blir en eller två. Jag såg att jag rörde på mig. Jag ser det på kartan. Emil, tack för du följer, välkommen. Fint namn. Jag vill gå till Dusty. Här springer folk i berget. Nej, men jag späckar nu. Ja, två pärstor sprang förbi dig, du. Du kan väl springa efter dem, va? Nej, jag kommer inte springa efter dem. Varför ska jag springa efter dem? Det är folk nere vid Lika Lake fortfarande. Fuck också. Är det? Ja. Så de kommer komma till mig också. Ja. Shit, nu är den precis på mig. Va? Åh, han är precis bredvid mig. Nej! Nej! Han såg mig. Ja, fan. Vadå, du kan ju inte vara där uppe. Jo, men jag måste ju... Du måste ju hide in plain sight. Åh, en buske! Kan man ta det som en... som en extra? Ja, det kan du. Nej! Du måste ha fram... Nej, du måste ha fram granaten. Ja, men det har jag. Men jag kan hålla busken med. Mm. Det är en buske jag vill ha. Sätter du det på klippan? Kan du spana buske på klippan? Kolla inte runt nu då. Nu får du sitta still. Ja, så. Ja. Alltså snart får ett sniperskott på mig. Ja, det kommer fan. Ett rätt i huvudet. Det är så sjukt om vi vinner den här gamen. Alltså det är ju bara sjukt om vi tar ett poäng. Och kommer topp 5. Ja. Ska jag springa nu eller ska jag sitta och vänta på den? Kör! Ser du dem där framme? Ja. Så här ser jag båda dem, va? Ja. Sist till nu. Nej! Vad fan är detta? Nu måste du sitta still för folk kommer komma från höger om dig också. Okej, så. Så, nu rör jag mig inte. Nej.
god. Oh, cirkeln är här vid mig, eller hur? Mm. Typ. Ja. Du får springa sist. Ja, det får jag jävla göra. Ja. Det här är content, Jan. Oh, är det bredvid mig? Är vi topp 5? Ska jag skjuta dem? Har vi fått topp 5? Ja, det har vi. Nu kommer. Du är det topp 3 snart. Om ett team dör till så är vi topp 3. Du har fått 2 poäng nu. Chilla nu va? Ja, men nu måste jag kolla runt. Det spelar som du alltid brukar. Oh fan, det är 2 lag. Ja, det är 3 lag kvar. Du får nästan smyga in alltså. Du kan ju sätta dig emellanåt om du vill. Oh my god. Du kanske får ett medkit av honom. Min buske! Jag behöver en ny. Jag behöver en ny buske. Aj, var det bara 2 kvar? Nej! Oh ja, vi fick 4 poäng där. Fan vad gött. Helvete, jag hade ju en till buske.